Här sitter far och son framför ett hus. Som de har byggt av solosågade virke bakom svarta pappen. Ja. Ja. Det finns bakom där. Ja. Den är jättefina vart de, när vi har kört dem genom hyven. Ja. Var det en liten tanke det här när du köpte sågverket att bygga det en liten by till familjen? Den tanken fanns nog långt innan vi köpte sågverket. Faktiskt. Vi har ju hela tiden hävdat att familjen är jävligt viktig i samhället idag. Det finns stunder där man måste fråga människor om saker och ting och då som man litar på. Och då är det nästan bara familjen som du kan lita på. Och det är det som ligger till grund för att vi har försökt att bo så nära varann, men inte i samma hus. Mm. Så skillnaden är att bo här på en gård med 50 meter mellan husen och att bo i ett radhusområde, hus vägg i vägg, då måste det här vara bättre. Det här är i alla fall luft emellan. Och man kan lugna ner sig när man går en bit emellan, så man är inte lika förbannad när man kommer fram. Ja. Annars får man ta en sväng runt skogen. Nej, jag tror att det här är nog ett bra sätt att leva på. Sen kan vi utveckla det här i mycket som helst, beror på hur mycket tid vi har på det där. Men alltså, framtiden kommer vi säkert kanske inte ha råd att äta, bo och leva, utan vi måste välja någonting. Och då kanske det är så att vi måste producera vår egen mat själva. Eller hämta det i skogen som vi behöver ha för att kunna hålla någonting varmt. Va? Men är det inte så också att när man liksom förädlar sin egen skog och lever rätt småskaligt så här, att man tär mindre på naturen? Och... Ja, man bestämmer ju själv hur mycket man vill belasta den så att säga. Ja. Transporten är ju inte lång för vilket hem. Istället för att transportera den 40 mil innan den ska sågas. Och sen så kan man ta de bitar som är bra, som man tycker man kan ha användning av. Man tar hela trädet går åt, ja. Även ända ner till små kvistar som blir vedet av. Ja, hur fick du barnen att intressera sig för det att såga och hyvla? De har ju kommit ut när vi har stått och sågat och hyvlat och frågat vad vi har gjort. Och sen har de stått och tittat på. Jag tror att vi har... Den här genen som är intressant för just den här typen av verksamhet, den har de tydligen ärvt. Va? Så att det var inte svårt. Det var bara att visa dem hur man gjorde. Ja, i stort sett. Det måste vara någon extra dimension att jobba och bygga och snickra tillsammans med barnen. Ja. Ja, det ger ju mycket. Alltså. Det ger väldigt mycket. Det är väl det som är meningen egentligen med alltihopa. Att man ska kunna hålla ihop och kunna ge varandra erfarenhet och dela med sig av den kunskap man har. Och även ha den kvar själv. Det blir som delad kunskap.